Ulrika, fantastisk sommarvärme har vi. Ja, det har vi. Nästan hela landet. Och det är en ovanlig värme egentligen. För i torsdag så hade vi 28,8 i Göteborg. Det är nya säsongshögsta. Och så hög majtemperatur har vi inte haft så tidigt i Göteborg sedan 77. Alltså 1977, det var 40 år sedan. Alltså det var inte många veckor sedan det var så kallt. Nej, man tänkte att det här kommer ju aldrig hända. Och det ställer ju även till problem, så vi ska kika på lite senare. Men värmen är ju faktiskt på väg att ta sig tillbaka igen. Det var ju svalare väder mot västkusten igår. Men idag får man tillbaka värmen. Vi har den här fronten i en diagonal över landet och längst den så är det ju ostadigt. Men regnmolnen skingras till imorgon. Så tycka vad man vill om värmen. Vissa har bekymmer med pollen såklart. Det är stora problem också med översvämningarna, vårfloden. Men man får nog passa på att njuta lite grann, för här var det ju inte för evigt. Och det här är ju temperaturer som inte är normala att ha så här länge under maj månad. Vi är idag inne på sjunde dagen med högsommarvärme. Jag tror det kan bli 10 dagar innan det tar slut. Men för vad hände med våren? Den kom inte. Ja, den kom. Den blev rätt kort. Vi hoppar rätt in på sommaren. Det var en eftermiddag. Ja, men vi får säkert sota för det här. Det tror jag nog att vi får göra. För det här är ingen raksträcka fram till midsommar såklart. Jaha. Vi tar oss fram till onsdagen och det är då vi börjar ana den här fronten som börjar närma sig i väster. Högtrycket. Det här är lite osäkert. Hur snabbt går det egentligen innan det här bryter igenom? För det är ändå hyfsade temperaturer även framåt mitten av veckan. Men sen ser vi ändå att framåt torsdagen, då börjar den bryta in över landet. Men i öster, som det ser ut just nu, så är det ändå också då höga temperaturer för årstiden. För det som händer bakom fronten sen, det är att vi egentligen går tillbaka till mer normala temperaturer för maj månad. Så det är betydligt kallare temperaturer, ja, det är bakom det. Den här fronten. Precis, betydligt lägre, men mer normala. Den här egentligen hade krävt en förstoring, men i söder handlar det normalt sett om upp till 16-18 grader under en normalvarm majdag. I fjällen några plusgrader, vid Norrlandskusten 10-15 grader. Så att när vi ska summera det här sen i efterhand, jag tror inte att det är omöjligt att man kan yppa att det här har varit en värmebölja faktiskt. Det måste vi ju säga. Det var ju fantastiskt. Ja, men det finns vissa definitioner som måste vara uppfyllda, men det tror jag kommer att uppfyllas faktiskt. Det har varit varmare än man trott. Jag tror att det är riskfritt. Men jag förstår, du är meteorolog. Rätt ska vara rätt. Ja, visst. Och så här ser det ut med flödesvarningarna. Det är ju klass 3 uppe i Norrbotten, Västerbotten och delar av Lappland. Och det är framförallt mellan Byske och Tårn... Nu får jag säga. Nu kommer jag inte ihåg vilken älv det var. Någon av dem. Ja, välja på. Den ena är Byske i alla fall. Den andra glömde jag bort bara inte för det. Tårne? Nej, Tårne ligger för långt norrut. Och så här ser det ut vid Vasaloppsstarten. Jaha. Som är sjölagd. Det är vattenlagd. Nej, men jag trodde det var dimma. Är det vatten? Ja, det ligger lite dimma också ovanför. Som har blivit av att det har varit så kallt under tidig morgontimme. Ja, det där förstår man ju att vattenflödena verkligen... Ja, och det här är ju inte roligt att se hur det ser ut. Sjöbodarna är vattenlagda, ligger i vatten uppe i Jämtland. Och så här ser det även ut. Strandpromenad i Skellefteå. Så att skicka gärna in bilder. Och jag ska komma på vad den där älven heter. Byske och... Jag kommer faktiskt inte på det. Vi kommer tillbaka till den helt enkelt. Tusen tack, Ulrika. Det är svårt med de svenska älvarna. Det är det.